Ciao. Ciao. Det är det som är kul på YouTube. Det är det. Vill ni säga något till YouTube? Oh. Shout out till Stekane. Det är kul på YouTube. Ja, det är bra. Det är bra. Kul på jul! Vi befinner oss på Arningeträffen i Stockholm, så... Grejen är att det är lite halvmörkt här, men vi får se vad det blir. Vi ser vad det blir. Ja, där. Ja, där har du ett varvstopp. Är det något kan han säga? Welcome to Stekarne. Yes, hello. If you want, I have a little bit here. Om ni inte trodde att det var jag då. Ja, det finns bara en tröja. Jag har bara den är unik. Folk skriver bara, okej, jag köper din merch. Jag bara, nja. Den är inte tryckt. Varför vill du ha min merch i min fråga? Köp kul på Jules merch istället. Köp kul på Jules merch. Den är fet. Kul på jules.se. Ja, det är exakt. Det är nog den lättaste hemsidan. Ja, den är grym. Då är vi här vid Stekarnes bil då. Om ni inte vet vem Stekarne är så kan ni kolla på YouTube. Jag har, är det någon som vill ha ett lik? Här har vi massor, är det en trälappa? Men nej, du kan ju inte ha så burnat ut de här. Jo då. Med den här? Ja, lätt. Det går hur bra som helst. Du har här. Här har du grejer, du ska få se. Nej! Jo, vill du ha en båtratt? Nej. Nej! Du sökte en riktig ratt i alla fall. Det är bara att den är öppen hela tiden, låset är paj så du bara går in. Det kan bra du säga på den här kanalen! Bilen står alltid upplåst, så det är bara om ni vill gå in här. Oh, nej, jag har en vattendroppe på... På linsen? Blir man snyggare då? Får man bättre pannglans? Varför ingen fokus? Ja! Ah, paus! Filma hans kod. Ja, så här... Lägg ut den. Här har du mitt kortnummer. Det är livsfarligt. Elektron, är inte det sen när man under... Jo, jag tror det. Jag har inte bytt korten. Jag är i 12 sen. Ja, sådär ja. Det är faktiskt en ny dag. Och det blev lite sladdande igår med gubb 940. Den ser fortfarande ut som en gubb 940, så oroa er inte om vi är ute och sladdar lite. Men så här ser det ut nu. Om ni förstår vad jag menar. Och det börjar närma sig vinter. Och ni som har följt mig ett tag vet att ett återkommande tema med mina vinterbilar är att jag kör 18-tums hjul. Oavsett vinterbil så kör jag 18-tums hjul. Vimern gick på 18-tummare förra året. 960 med turboladd gick med 18-tummare. Vi slänger lite klipp på 18-tums vinterhjul. Så tänkte jag så här. Ska inte gubb 40 få 18-tums hjul eller? Så att jag ska prova hur det ser ut med R-fälgar med vinterdäck på. Jag har ett par. Jag har bara två dock. Men det är bra, då kan jag testa hur det ser ut. Och sen har jag ju då en liten spacerhög här inne. Här har vi min lilla spacerhög. Där ser den ut. Och varför har jag en hög med spacers? Jo, för att den här Bettelibetsan, den ska ju besiktas. Vimern ska besiktas. Besiktningsbreddare är på. Varför besiktar du inte med skärmbreddarna, Adam?
För att beskärmbäddarna går ut över dörren. Och jag vill inte regga om den med antalet passagerare. Så besiktningsbreddar är på. Jag har fixat julhuset fram. Idag ska jag koppla in en tuta på den. Sen är det väl bara besikta. Men skitsamma. Nu ska vi testa. Hur blir det med 18 tums hjul på 940? Så nu kör vi. Jag hittar inte mitt stativ. Är borta. Nu har jag lagt onödigt mycket tid på att leta. Så jag sätter GoPro på skallen. Så får ni se hur det ser ut när vi byter hjul. Jag börjar med att sätta R-fälgarna fram. Ifall att jag inte hittar däck. För jag har två bra däck och två dåliga. Är det så att jag inte hittar något att ha bak. Då kan jag sätta dem som sitter fram just nu. Bak. Yes. Brrr. Nu kör vi. Som de här. Men däcken är jättefina. Så de kan man ha bak om det krisar. R-fälgarna behöver spacers fram, för annars tar de i fjäderbenen. Vi tar ett par. Ta våra grövsta. Som är 30. Ta 30 fram. Det blir nice. 30 mm fram. Tror det räcker med 25, men då har vi lite marginal. Just det, den där rackaren glömde jag. En 10 behöver man för att sitta en styrpinne original på de här. Här. Så. Om ni undrar varför jag inte har någon pallbock. Så är det för att jag inte är under bilen när jag jobbar. Så fort ni ska in med någon kroppsdel under. Pallbock direkt. Så känner jag inne här vid fjäderbenet. Då har jag ungefär ett fingermarginal så. 1-2 cm. Det är tillräckligt. Ser bra ut. Släpper vi ner och kollar hur ETM blir. Ja, men det kan bli riktigt bra det här. Då kör vi. Så här ser det däcket ut. Jag vet inte, vad tycker ni? Borde vi... Är det dags att spåra ur lite med gubbfarten eller? Är det dags att länga i next level kanske? Om ni tycker det så lägg en kommentar på vad som är next level. Är det coils eller är det länkarmar och bur eller? Jag vet inte. Eller ska vi sälja gubbfarten som den är och hitta en ny bil att bygga på? Ni bestämmer. Okej, hörde ni, nu ska vi till biltema. Så jag måste ha med mina grejer. Klipp. Okej, hörde ni, nu ska vi till biltema. Och efter det ska jag faktiskt lämna 940 för att hämta upp en annan bil. Ni ska få se hur det blev med R-fälgar alldeles strax. Så nu klipper vi dit. We'll be right back.
Okej, helt ärligt då, förutom att den är hög, så... Alltså jag är riktigt sugen på rallystuka någonting. För rallystuk, då vill man ha fjäderväg, då vill man inte åka den buttat. Nu ska jag in på Biltema, ses snart! Så, nu har jag varit på Biltema. Jag tycker det ser helt okej ut. Det är ett perfekt vinterstuk, men... Som alla andra projekt så är jag sugen på att spåra ur med den här också. Bygga typ ett rallystuk, kanske ett isracingbil, rallyracebil, vinterdrift, superracer, jag vet inte. Men om ni håller med mig att det är dags att ta det till next level. För Vimern kommer troligen nog bli någon slags sommarbil. Så ja. Var med mig och kommentera lite vad vi ska hitta på. Nu i alla fall. Nu ska jag lämna 940 på jobbet. Då tänker ni så här, men jobbar inte du med kulpul? Jo, men jag jobbar också på ICA-lagret. Så vi ska in på ICA-lagret, lämna den här bilen och hämta en hyrbil. För att jag ska resa lite i tjänsten, som det heter. För att filma lite grejer. Så att nu åker vi in på ICA en sväng. Grin. Och välkomna över till min V40 T3R. Alltså den här ska inte vara med i vloggen, den ska bara hem, ingen annanstans. För att den här tiden ska vara så effektiv som möjligt så tänker jag faktiskt inte filma just den här delen. Eller jag kanske gör det, men klipper in det någon annanstans. För att så är det, när man filmar och mekar samtidigt så tar allting ungefär dubbelt så lång tid. Så nu ska jag bara koppla in en tuta. Vill ni så hemskt gärna se det så skriv en kommentar, så absolut så kan jag filma något sånt. Men annars så klipper jag till när det faktiskt är dags för besiktning på den här. Och det får bli i nästa video. Så lämna en like. För nu är videon slut. Så ses vi sen. Ha det bra allesammans. Hej.